I strilande regn slår Robert Prytz en strålande frispark. Och det är ribban som räddar Magnus Hedman i AIK-målet. Annars var det AIK som trots blötan fick till stånd en del finurliga kombinationer. Mattias Johansson hittar Pierre Gallo. Pierre Gallo gjorde en utmärkt första halvlek och var nära sitt första allsvenska mål. Det är han som skjuter här också. AIK var nog spelförare egentligen större delen av första halvlek, men Malmö kontrade vast. Här Jörgen Pettersson som ser till att Magnus Hedman får sträcka sig ordentligt. Robert Prytz är navet i Malmös spel. Här hittar han fram till Anders Andersson. Och så leder Malmö med 1-0. Inget övertygande försvarsspel av AIK vid det här tillfället. Malmö hade 1-0 i halvtid. Och på Råsundas restaurang satt spioner från Parma. Bland dem ett känt ansikte. AIK i kvitteringsförsök i andra halvlek. Christer Nordin tar sig in i straffområdet. Och här vill AIK ha straff. Döm själva. Några minuter senare är Jesper Jansson i färd med att sätta igång ett nytt AIK-anfall. Jens Fjällström tackar och tar emot och serverar Jörgen Pettersson som prickskjuter förbi Magnus Hedman. Jörgen Petterssons 13:e allsvenska mål. Malmö vinner, men AIK gör ett tröstmål. En liten tröst också för Jesper Jansson som nickar in bollen. Men man undrar ju om Parmaspionerna blir särskilt skrämda av AIKs insats. Ja, det kan bli svårt för oss. I och för sig så Malmö var ju bättre lag idag tycker jag. Men de rök upp så här i slutet av andra AIK.